Blocka han igen. Pff, jag hade varit död annars. Sebbe, holy fuck. Åh, jag fick honom. Det är nu du skriver den där jävla boken, I shouldn't be alive. Ska, hade du något vetet på det eller vad? För jag tänker mig att black metal scrap. Ja, alla mina bra grejer. Jag kan försöka luta dig. Vi kan sätta upp en fucking portal. Ja, det kan vi kanske göra. Vi får bygga en bas typ och... Ja, by den här ute i kanten. Ja, och har vi vanligt wood med oss då? Nej. Jag har en yxa. Shit. Vi får nästan ha en middle camp här just snart. Oj. Good sir, are you okay? Oh my god, detta var ju asfett ju. Tror du man vågar gå tillbaka där borta så länge medan du håller på här och bygger basen? Nej, där är fler fiender, jag ser dem. Vet du att du har en hel villi full med fulings? Men alltså, vad ska man ha för armor för att överleva dem? Du får dodge och blocka. Blocken? Jag tar ju noll skada när jag blockar. Ja. Men vad var det jag fick här? Black metal scrap, vad är det för någonting? Till... Typ det bästa metalen i spelet. Ah, så man måste farma den från fiender, det går inte att... Vet inte. Eller går kan jag mina den också, så att säga. Och nu, vi träffar bara båt. Nej, ifall vi ska ha bas här. Jag vet inte om vi ska ha en bas eller om vi bara ska fixa så eller vad kan komma hit. Nej då. Ja. Här är lite wood här också. Jag vet inte hur mycket du har nu. Jag håller lite utkik efter fler fiender bara. En dödskall här. What? A fucking dödskall. A dödskall? Yeah, it's a Pokémon. It's a Pokémon. A fucking lead. Kanske ska scouta runt och se hur det ser ut där. Men ni får nog lägga ut en portal om ni kan. Ja, vi ska göra det nu. Så dels så Oliver kommer tillbaka och... Men jag vet inte, är det så svårt att göra? För vi, kan vi inte bara ha portaler, alltså jättemånga portaler basically? Ja, ifall du farmar och fine wood, så sure. I need the axe first. Den är på min kropp. Det går inte att luta, eller? Jo, vi väntar på dig, vi väntar på Göran. Vi ska göra en portal så du kan komma hit istället. Så jag gör portalen. Jag tänkte att du skulle göra. Men behöver man inte... Ingenting, va? Men jag behöver väl... behöver väl mer än... Vi kan väl inte bara bygga den rätt upp och ner, eller? Behöver man inte shelter och workbench och sånt? Ja, det är bara för att jag ska ha mer movement speed. Jag hade inget video, det var det jag frågade dig om ju. Jag har ingen yxa ju. Ingen yxa. Det är det vi har snackat om typ hela kvällen. Ja, men det har ju jag på min kropp. Du tog ju hans isa. Nej. Det är knut. Om vi nu skulle göra en portal, tänkte jag då, kommer han hit ju. Har en portal då? Så vi har inga fine wood? Nej, jag gör... Sedan för att sätta ihop oss. Nej. Nej. Den heter Explore på den sidan också. Är döpte ni den till... Vad döpte ni den till? Explore. Det är på eldar. Där kan vi byta om eldar, ja. Den är redan bit. Jaha, ja. Det är Tim Monkey. Det är så. Jag kan du genom den portalen där, eldar. Det är... Ja, eldar. Åh, för den väggen. Det är den här som gör att jag känner mig trygg. Hello. Oh, sir, could you kindly put on some clothes? Okej, okay, då kan vi ju vara lite mer free nu med att... För jag vill upp där och kolla mer i The Village, typ. Sitt jävla idé! Bygga en outpost genom att typ merge med sånt fett träd. Ja. Jag gömmer mig i båten i några minuter. Are we going to conquer the village, Tobbe? Ja, det gör vi. Det tycker jag. Jag tror inte det är drager så här. Nej, det är fulingar ju. Vad är detta? Ingenting. Okej. It's a spear guy.
Watch out, he froze his spear. Block. Han gjorde 1-25 skada på mig fast det blockade. Holy fuck, dude. What? Holy shit. Oh no. Oh no. Watch out, watch out, watch out. Watch out, watch out, watch out. Nej, de skrattar, jag avskrev lite att se. Because they know. Åh, jag fick honom. We are. Synd att man inte kan få deras vapen dock. Det är lite såhär synd ju. Oh jävlar, han ser det på 68,9. What's the matter? Could have hit me for one more. Han tål ju hur mycket jävla stridsvagn. Skjuter du 3 pilar eller vad fan händer? Nej, det är lite bugget va. Hello, fooling. Jag gillar inte att jag inte kan blocka han. Kan du inte blocka han eller vad sa du? Nej. Vad ska jag kunna göra då? Jag tror nog om du uppgraderar din iron shield så kan du. Åh! Oh, fucking dodge-rollade mannen! I played too much Dark Souls! Yeah! We got him, dude! Streamer content. We got him, dude! Dark Souls. Ja. Det är det. Jag har försökt. Någon dag kanske jag returnar. Vilket körde du? Ettan. Den är lite skuffed ju. I need help, sir. I might be dead. Oh, it's okay. Yeah. Den kistan där uppe jag vill ha jättegärna. Åh! Oh, fucking sniper elite! Vad är här inne i den då? Guld, dark metal och... ingenting mer. Ja, 5 needles. Det sparade världen. Jag vet inte om det är legitimt för alla då. No. Jag tror det är du bara som laggar till det. Nej, det laggar inte till. Jag bara tänkte om ni märkte det. Men denna gången var det lugnt. Men... oj, kolla det tornet där. Åh, Sebbe, din jävla sniper. De har sköldar och sånt där borta ju. Det är du. Ser de det jag skadar på dem? Nej, men jag vet om han inte gör det annars. Att den inte, eller vad sa du? Att den gör det? Den gör det annars, den gör det annars. Fy fan, vad är fiender? Men kolla, de har sådana tanning racks och sånt ju. Ja. Vad fan? Du borde komma, Tim, och hjälpa oss. Engage, han bara, nej, jag är brave, not seen here. Du är brave, stå 100 meter bort varsin pilbåge. Wow, ja, so brave. Ja, men det är brave ändå, you're willing to upset the fooling. Ja, jag missar ju varannat skott ändå, så de är inte så sura. Don't try to hit me and hit me. Åh, oh, jag fick honom. Got him, dude. Dude, nej, nej. Jag måste sikta jättehögt uppe för att träffa dem. Ja, man siktar rätt så högt. Oh my stamina, dude. Stamina, mina, Åh, jag trodde han dog. Han bara står och viftar med sin sköld ju. Oh my god, I missed. Åh. Oh. Oliver till tank. Oliver! The masturbator. Kan du inte bara springa med dem så startar jag Benny Hill themesång. Royalty free. Jag vet, det tror jag nästan. Åh, oh, dog han eller han trillade ner bara. Han bara trillade ner. What a stupid ass. Jag tror, I do not think this is the way. Nej, ja. Men om du aggrar dem och jag springer och lootar. Så kan vi inte aggra en. Eller två, ja. Kommer. En. Ja. Två. Shield guy with a spear. Oh my god. This I do not like. Sellers har lite hopp han har dock. Han är död. Det är ingen som där shamanaktig dude. Oh nej, lag. Sätt någon än. Jag skulle vilja säga en sån in close inspection. Så när man kan paria fulingar. Åh jävlar, någon av oss gjorde 141 skada dem ett slag. Det var fan blev parried. Oh, han kommer 30. Okej. Kommer fullt AP.
Oh fuck! Oh my god! Pro tip, do not get tänk, hit. Tänk om vi bara hade varit tre stycken, va? Ja. Åh, oh, båten är nog varm nu. Jag springer dit. Tror du man kan hoppas med Dark Souls och plunging attacks och sånt? Åh, keep running, Sebbe! Du har inte friendly fire, för det kan hända att jag hade HS-et där, alltså. Oh my god, alltså. Pil. Tror han inte är någon discretus. Not anymore. Oh my god, min stamina är ju inte alls. Ouch. Want to trade places for a while? Yes, please. I'm gonna do the kiting. De gillar ju dig dock. Du, de kommer nu. Jo, de kommer upp, han kommer upp nu. Han fastnar. Han kommer efter mig nu. Vad är det för crops? Jag har blivit en farmer man, Jesper. How do I... Åh! Åh, för att bygga... Vadå, gör du vete eller kan man göra det? Are you a... Holy fuck, jag blir så mörkad av dem så jag kan inte alls stå stilla. Oh, nice. En kvar. Men sen vet jag inte, det har väl fler där borta sen, I guess, men... Ja, det har hur många som helst. En fågel äter upp alla karotts. Va? Är det möjligt? What the fuck, vår farm här, eller Davids farm, den är ju sådär i öppningen och... Ja, mynningen. I guess you gotta build some kind of scarecrow, I don't know. Eld kanske, skrämmer bort dem, sätter fram dem. Jag träffar han. Meat in the head. Power right in the kisser. Varför kommer du inte du, Jesper, in i servern och bygger eget här istället för att ha din egen server? Men du, det är väl ändå så pass... I mitt problem var ju lite att ni progressar så jävla mycket så jag känner mig så jävla vilse typ. Men nu har jag spelat en stund och typ kommer in ett lite. Det känns ju lite så här cheating till viss del. Men jag hade nog inte haft tid att spela. Men samtidigt, jag menar, alltså om du vill göra ditt eget så kan du ju göra det ju. Ja, det är det jag tänker dessutom. Jag dödade han, Sebbe. I killed him. Men det är så jävla mycket i den här världen som vi inte har explorat. Åh nej, en fuling, en stjärnig fuling. Det var han där uppe också, men han hade 0 HP kvar. Jag vill veta, han droppade asmycket grejer, BT Dubs. Jag ser det. Ah, inte fuling. Nu har jag en till, Tobbe. Hur får jag upp mitt liv här ute? Du bara väntar. In i deras fan spikes. Du bara väntar. Han har en fucking fackla. Denna kan one... Kan man lura upp dem här eller? Jag vet inte. Jag provar att springa upp där också. Jag inte provar, jag måste. Oh my god. Stjärnig fuling, ja det är... Det är GG. Det är Raid Boss då. Du, han kommer inte upp här. Han kommer, jag tror inte de kommer upp här. Famous last words, by the way. Stå där, Sebbe, bara stå där. Du, 34 skada på den stjärnfulingen var typ ingenting. Stjärnfulingen. Åh nej, jag kommer, Sebbe! Han kommer upp! Han är död! Han är död! Jag älskar att han gjorde det. Det såg ut som att han gjorde en sån gesture, alltså, liksom, come here. Okej, dude. Nej, kommer ju räcka oss ju. Oj, där krittade bara jag. Var det parry eller vadå? Nej, det är sån special attack. Stjärnfuling. Ah, man kan fan stabba dem, ja. Yeah. Nice, vi kickar ner honom. nu vill jag prova en grej. Jag var nära på att kicka ner honom. Jag bara önskar att göra det. Jag tänkte att det är så smart honom. Jag vill fan inte dö nu, alltså. No joke. Jag kan inte sparka ner varandra om inte vi har fri igång. Fy fan. Nej, jag är rätt säker på det gick, för jag provade att sparka CB innan han flör runt. What the fuck? Jag kunde sparka Lina, Sebbe, eller du hade PP då?
Då kunde jag sparka det som fan innan. Ja, du PvP i gången. Ja, ja, bara du, men inte jag, så tog du ingen skada av det bara. Man kan putta ut varandra så var det okej. Ja, det kan man. Fulingen har diagrates och jag har 4 pilar kvar bara. Åh nej, jag missade. Det är spjutet. Vad sa du, babe? Kom igen, jag får att kära han i ryggen. Ja, jag skulle vända att kära honom. Han är ju dum i huvudet bara. Jag vill veta vad den andra droppar där borta. Han kommer nu, där är en utanför, precis utanför. De skrattar jag asroligt. Nej, han är inte död än. Fuckle boy. Alltså, jag missade mitt spjut igen. I almost died. Herregud, vad han slog mig. Jag får mitt spjut in så. Tack. Okej. Okay. Let's be very, very careful. Oh, nej, en kista där. Cloudberries finns där. Ja, Javid. Javid, kompis. Kom. Watch out. Jag tänker bara på den jävla memen här som skriker och så. Nej, jag vet, WWE. Oh my flats. Vad är detta? Tala memes. Not a reference. Not a referat till Shakira, så tänker jag på den memen med Voldemort. Det är så, du har bakom dig. Det där är fulingar uppe i... Det är fulingar uppe i ett torn där borta också. Jag prövade släppa ner själv, Sebbe. It stood the test of time. Ja, men jag missar med allting. Yeah! Got him! Det är en kista där borta jag vill loota. Men de bara siktar på den. De kommer ju... Ja, de borde vara lätta. Ish. Så du måste croucha när de skjuter för oss skottet. Han trillar ner. Han var gött. Han trillar ner nu. Vad sa du? Du måste croucha när de skjuter för oss skottet. Ja, så får du en sån sneak bomb. Oh, jävlar! Han slog dig från 90 nästan! Han gjorde 83 skada på dig. Och jag tittar på mitt HP och sa att jag sa att jag har 73 HP kvar, 84. Det innebär att jag kanske blir one-shotted. Det är inte att troll armor. You can run. Ja. Yeah. Okej, jag får self-bonus nu fast du har engagerat honom. Nej. Jag har typ inga pilar kvar då. Ja, needles här och black metal scraps. Åh, nice. Skjuta över dig båten sen så vi inte blir av med möget. Jag lootar ingenting, jag har inte loss upp recept. Cooling. Jag kan inte ha mycket hår på kvar. Alltså. Nej, han är nästan död. What the fuck? Nej, fan. Oh my god. Jag träffade Oliver. Stolpen. Oliver, uppe hands. Naja, då känns det typ som att antingen så explorar vi mer här, eller så... Airlines is dead. Stolpen där uppe, kolla. Vad är det till? Okej. Okay. Fan vad dåligt. Var kan man dö den? De har låst min dörr i mainbasen. Löst? Ja, jag kan inte öppna. Nej, det är bara lagget. Ja, du får vänta lite. Okay. Det är för att ni är så långt bort från mig. Ja, servern verkar inte helt optimerat hur den laddar och sånt. För att jag får sådana meddelanden hela tiden. Typ att din gubbe hamnar på koordinaterna 00. Sen hamnar de på koordinaterna typ för din säng. För de har jag sett flera gånger, så att du har dött flera gånger. Så jag vet när jag, på ett ungefär vad din siffrorna är när den är. Men den har inte laddat in någonting nytt än, säger den. The fuck är det där borta, Sebbe? Vad är detta borta, Sebbe? Sebbe? It's locks. Sebbe? Yeah, what's up? Är de farliga? You can tame those. Oh. They eat berries.
Åh. Är de aggro eller? De verkar inte vara så aggro. Okej då. Jag vågar inte stå kvar. Fuck, vad sjuka de är. Holy fuck, dude. Vad är de till för? De verkar inte så aggro. Ingår iväg för sitt liv. Health and meat. Shit, vad sjuka de såg ut. Imagine yes. Riding one to battle. Ja, det är det jag hoppades på. Han är lite arg är han nog, Nalloxen. Vad ska vi göra nu då? Tar vi med oss portalen när vi går efter treet? Eller vi bygger fler portaler on the way, eller vad gör vi? The fuck did you manage to defeat the village? Yeah, dude! Måste ut i båten. Kommer den bara åka runt nu när jag hoppar i den? Jag vill mest hota av mig i hjärnet sånt så inte jag dör med det. Jag hittar Barley också. Barley! Narls Barley! Barkley! Barkley. Hittade vi mer wood och sånt nu så okay, vi kan göra en till... Ska vi ta med en portalen härifrån eller vi låter den vara? Circling course alone. Va? Vi har inte tillräckligt många circling Nej, jag tar bara med till en ja. Eller så här, jag tar bara med. Och vi hade inte så mycket wood ändå. Ska vi ta med portalen då? I guess vi ska. Egentligen så hade det kanske varit bra att faktiskt göra en bas här eftersom det är Mistlands nära. Ja, men ska vi hämta grejer till en till och sen vi hittar träbasen eller ska vi bara åka mot trädet så som händer och sen vända? Hallå, Tim? What up, Marud? Har ni så ni kan göra en portal till? Inga circling cores, men de går väl att tapea, ja, så att säga. Ja. Yeah. Yeah. Och goblinögonen. Jag hämtar circling cores och goblinögon då. Ja, yeah. Jag måste repaira och crafta fler pilar. Ja, yeah. Nu när du säger det. I just got here and I need to leave kolla, again. Kolla! Just trust the process. När jag säger att jag vill hitta... Nani? Är denna fågeln som bara fast i luften för dig? Det faktiskt lägga tid där. Ja, jag kunde inte kutta ner en... Ser du också den fågeln, Sebbe? Åh, oh, shit! Troll, troll, goblins, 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 goblins! Nej, fan, här är stycken! Fulingar, eller? Yep, I don't see anything. It's so fucking dark. Jag lockar hit en här. Oh shit, wait, vad fan är det som... Oh my god, det är en leech som biter han. Vad missar vi nu? Vad missar jag nu när jag gick därifrån alltså? Du missar ingenting, jag tar portalen därifrån just nu. I'm gonna do it all alone. Kan du följa med mig genom portalen? Alltså jag uppgraderar min sköld, I still can't parry the fucking fooling, alltså. Får jag uppgradera min sköld och ser? Jag behöver nog skaffa mer blocking power, to be honest. Man ska behöva kanske en tower shield istället. Ja, det är möjligt. Den är ju bättre, men... Det ska ni fan göra en sån Finewood 10. They are fighting a fucking... Sorry, Sebbe, sorry. Oh shit! Det var jag. Goodbye, I'm fucking poisoned. Oh no! Kunde man stjäla varandras loot? Fråga åt en vän. Yeah. Ja, vi behöver Finewood. Jag måste fixa en yxa så jag kan hugga bed. Jag måste... Jag har Finewood på mig. Jag behöver contribute med någonting. Hur mycket finewood behöver du? Där har du 4. Typ 3. Ja, den ligger på... Nice. Jag ska göra en tower shield istället. Lägga in min gamla. Oh shit, det är en fan fooling som kampar portalen. Oh my god. That's really fucking toxic. There you go. Little spear boy. Jag kommer att prova att blocka med 75 block nu då. Hur mycket block har du på din sköld då, Tim? När du uppgraderar den? Jag har block power 65. Jag har parry 45. Jag verkar inte parrya med denna alls, tror jag. Där står ingen parry på denna. Jaha, det är det som är problemet. Okej. Block power 75. Man är dessutom rätt mycket slöare med denna.
Det var det. Ja, den har minus 20% mot. 25% till och med, så den är riktigt bäst. Ja, 20 står där. Det var, varför fick jag 25 ifrån? För du har vapenskippet kanske. Ja, jag tyckte det. Det är 25 nu. Nej. 25, ja, total minus 25, ja. Total. Yeah. Okay. Jag tänkte att du får gå in först så att de blir arga på dig. Min tower shield. Det är inga enemies just nu. Det är en uppe vid trädet där bort vid loxen. Herregud, det går inte med denna skölden. Man är riktigt slör alltså. Det går jag inte. Okej, ah, jag måste göra grinden i kistan här, det går inte. Fan vad slöd man blev direkt med den skölden. Alltså med en sån sköld och typ full armor måste man ju vara riktigt slöd ju. Alltså kolla, det typ går när jag, om jag är där framme. Det verkar som att det bara är penalty när du liksom har det chief, alltså i händerna. Men jag känner mig för cramp typ. Fan vad det lägger när man är i den gamla, eller var gamla i den, in the base liksom. Yes, indeed. The main base, ja. Yeah. Men jag gör fan en... Fan, järnyxa är så jävla waste. Brons. Oh, no. Oh, hade vi brons i Coperium, trodde du? Yeah. Ny fuling, grabbar. Ny fuling. Men lycka till. Gäll. Ja, eller just don't get hit. Fyra wood. Eller, just don't get hit, forehead. Dung, dung, dung! När man reparar snabbt! Vi har typ ingen vanlig wood heller, det är riktigt sjukt. Jo, där hade vi lite. Här var inte mycket mistland, verkar det som. Okej. Men jag vill ändå fortsätta runt där nu och se om det är någonting... Nu har vi Mistland på båda sidorna. Ja, precis. Där är nog Mistland till alltså ön typ söderut eller vad det blir. Sen... Alltså du är Mistland här borta, det är Mistland här. Hur fan pingar du? Mittenmusknappen. Middlemouse-button är med. Där är brons. Oj. Ursäkta mig. I found a giant fucking skelly head. Oj. Yeah. Are there bigger boys here in the fucking mistland? Det här kan vi inte göra, kan vi inte crafta här borta då? Så här kan jag inte ens crafta mitt vapen, eller? Eller är bara en bronsyxa bara? Det går inte att göra det i Great Coperia. Jag vet inte. Fan vad störet. Jag har en forge, ja. De har bara workbenches. Då får man ju antingen springa som fan nu eller fuska hemma. Nej, du ska kunna... Här! Jag är dum i huvudet. Inuti självaste huvudet är jag dum alltså. Frågan är om jag ska ha bronsarmor. Har jag asmycket grejer? Fast bronsen, man blir kanske... Där är ett fullt set med bronsarmor. Ja, det var där. Jag kanske ska ha det istället för trollarmorn. Jag är inte direkt the dodging kind. I'm more of the dying kind. Men samtidigt... Är man fett slör av det, eller? Det är inte så... Ja, det är 5% det är... per del. Ja, 10% blir det. Helmeten gör inget. Nej, nej. Men samtidigt, varför jag får armor skillnad, tror jag. Trollarmen är ju pretty decent uppgraderat i och för sig. Ja. Det är bara, jag vet inte hur armor, vad har ni i armor till exempel? Jag har 33 nu. 58. Ja, frågan är 22. Frågan är vad skillnaden är. Är det en armor och en damage mindre tagen? Not sure at all. Nej. Han springer iväg nu. Fan, de här jävla at-gear. Quality, durability, tier 65, block power 10, parry force 40. Tembo. Battle axe. Wow. Det verkar som det inte är någonting i Mistland. Nej. Alltså måste ju vara någonting. Jag hittar ingenting förutom ginormous skulls. Om inte det är någonting man ska ta och mina.
The ground. Fiend, bara spindelnät up the wazoo. Nej, men då tar vi båten och åker vidare då. Jag vill mest bara veta om där är. Jag vill hitta roten. I just want to find the root, okay? It's Wastelands, you can find them, but there is currently nothing in them. Ah, okay. Nice, dude. Fulingarna has otherwise to say, but sure. It's only the fooling. Attacked the locks with a falling birch tree. Ah. Något okej då än. Eller annat är jag upp mig. Slås de mot varandra eller vad händer? Ja, man kan göra en jävla carrot soup och sådana grejer. Mm. I'm gonna... Vad händer? Två fulingar bara ambushar mig. Ja. Så jävla fula de är. Ska vi ta med oss portalen då och sticka, eller ska vi ha den där och döpa den till Mistland och ha den där i Future Juice eller någonting? Jag dog. No one is surprised. Loxen var mörk. Jag rullade iväg från Loxen, men han stampade i marken och gjorde AOE-skada. Här är Dragos borta vid båten nu. Oh my god. En fuling träffar mig and the team is no more. Almost. Mm. Ja, okej, okay, drag oss är ganska enkla. Är det ingenting i Mistlands behöver vi inte ha portalen här. Nej. Nej. Hjälp, I am being assaulted. Men då väntar vi till Oliver kommer tillbaka, så fixar vi... Jag kan inte säga nu, så här. Jag vågar knappt gå till dig. Oliver har ju aggrat loxarna, de är skitar här nu ju. Nej, jag slogs mot en fuling och så rullar jag för långt tillbaka, så nu är han här helt plötsligt. Jag kommer, jag kommer. Jag kommer. Det är en fucking fuling, säger jag. Loxarna verkar ha kort aggro-rein. Oh shit, här kommer lox i full malle. Nej, det är okej. Vad är det för något som ligger trasigt där? Eller vad är det som ligger på marken där? Är det ett träd eller vad är det? Det är nog... Stone, vad är det? Jag skulle vilja spekulera att detta är the doing of Oliver. And I can speculate on how he died. Ja, loxarna. Vadå? Loxarna dödade mig, ja. Han stampade i marken. Var jag landa träd på dem, eller? Nej. Det låg ett träd på hans rygg en stund. Vi kan inte blama mig på det, alltså. Ska vi up and leave då? Oh no, but I want the fine wood. Vad är fine wood? Vilka träd är det? Birch. Är det birchen där typ? Okej. Excuse me, Mr. Knox. Please, sir. Lox. Can I just have this log? Ska vi döda dem? Kom igen, vi testar. Prova där. Ja, prova, nej. 93 damage på ett spjut och det gjorde inte någonting på honom. Okej. Okay. Han är. Åh, jävlar! Ja. Så, kan jag bara få dig, Birchett? I swear, I won't bother you. In fact, I'm doing you a community service. Watch out, watch out. Watch out, watch out, watch out! Oh no, they're chasing me now. Alla ligger ett i träda. Of course, kan stå och vakta det liksom. He knows what I want. Jag bara, kom ta det då, kom ta det då, pussy. Alltså, han är inte aggrad, men han går mot mig precis som... Han är arg. Han bara visar ju. Han är lite sådär. He's my bird. Ja. No, no, please. Too hard, too hard. Han kunde inte förstöra birchen. Fuck detta. Ta inte hit den! Kom inte hit, man. Vi får... Vi måste ha birch. Oh no! Ah, se mig! Jo, by the way. Har ni sett spelet The Devour? Där man ska typ sacrifice goats. Yeah. Fy fan vad skaft det ser ut.
Yes. Oh no, not on the... Oh my god. Oh. Har du sett hur mycket det kostar? Det är typ 3 dollar eller 3 euro eller någonting. Ja, precis. Alltså jag hade kunnat tänka mig att testa den kväll eller någonting. Bara for the fucking goofs. Jag tror för att jag satt och kollade lite på när någon streamade. Eller jag kollade på hans vod. Det ser så otroligt skaft ut. Men deras runda var typ en hel timme. No. Men hon är typ där, men typ passiv ganska mycket av tiden. Så emellan kunde man bara gå fram och typ stirra på henne. Och så bara typ svindom ut. Så ser jävla weird ut. Shall we embark? Jag vet inte om Sebel stack tillbaka nu. Hallå? Soka blir... Hallå? Oh, hallå? Vad är det då? Åh! Jag ska kasta allt vi hittat här uppe. Maybe this means we could go fight Bone Mass soon. Ja, då ska vi bara lämna detta här så länge då och prova Bone Mass nu då. Lämna långbåten här in this treacherous land. Ja, men jag menar, vi kommer tillbaka. I guess. Eller ska vi... Nej, det gör väl ingenting om den är parkerad här. Som att den är parkerad... Oh, nej, den kan stå här. Jag tror den klarar sig. Vad ska hända? Mm. Vad ska hända? Famous last words.